i döden. Kommer du för att hämta mig? Jag har redan länge gått vid din sida. Det vet jag. Är du beredd? Du spelar ju schack, inte sant? Hur vet du det? Ja, jag har sett det på målningar och hört i visor. Ja, jag är verkligen en ganska skicklig schackspelare. Du kan ändå inte vara skickligare än jag. Är du beredd?